någon fråga till som gäller makt? Ja, idag klubbas en ny asyllag igenom i riksdagen. En asyllag som har fått hård kritik från många olika håll. Vad är statsministerns kommentar till den lagen? Det var bra att den klubbas. När vi hade en så besvärlig situation som vi hade i fjol höst. Sverige har tagit emot fler antal flyktingar än något annat OECD-land räknat per capita. Det var 163 000 som kom i fjol. Det var inte en hållbar situation. Och därför så införde vi ID-kontroller, inre gränskontroller och så ändrade vi lagstiftningen. Syftet är ju naturligtvis att fler länder i EU ska ta emot flyktingar och inte bara Sverige eller några andra länder. Blir Sverige ett hårdare land med de nya lagarna? Det är ju fortfarande så att vi står upp för asylrätten, men vi lägger oss på EUs miniminivå och syftet med det är att andra länder också ska ta emot. Det här är en fråga för EU, alla EUs medlemsländer, de som omfattas av Schengen och Dublinförordningen. Men nu var det så, vi hade en situation där det var för få länder som fick ta hela ansvaret och det är inte hållbart.